Jag vet inte var vi ska stå någonstans. Jag vill inte gärna störa dem heller. Det kan vara här. Tjena. Du får komma fram här. Nej, jag får inte se mig. Om ni ser så är det en väldigt historisk dag. Där är Palmes grav. Där är samlingen också. Jag skulle vilja fråga sossepartiet och hela den här, eftersom han var en så älskad person och allt möjligt så här. Var är alla Palmemuseum? Var är alla Palmestatyer? Var är alla så här? Vad tyder det på? Han är mycket, mycket mer uppmärksamma utomlands här. Här är det bara locket på, håll tyst, glöm honom och så vidare. Ha fram honom som en liten ikon som man kan titta på ibland och tycka att gud vad fin han var. And that's it. Som Raoul Wallenberg. Raoul Wallenberg, fram med ikonerna bara, men rota inte i det. Ja. Samma här med kära Olof Palme. Så, varför vi står här, att precis mitt emot här, vid staketet där, där gjordes en observation av Thomas Pils, baseballpolis med walkie-talkie. Det var ett vittne som hette Jerke, eller han gick under namnet Jerke, som var inne i det här huset och kommer ut, hoppar ut, och så när han springer ut så får han se, vad jävlar, det är Pils, för att han var rädd för honom, för att de var beryktade, de här grabbarna, under de här åren. Så han sa, men gud, vad gör han här? Och de här walkie-talkies vi pratar om, det var militära walkie-talkies, de flesta av dem. Stora, otympliga saker. Och de här grabbarna, helt orädda. De visade sig helt öppet och så vidare. Vad tyder det på? Det tyder på att de vet att de inte kommer att åka fast. De är skyddade uppifrån och de är helt fokuserade på uppgiften, så de bryr sig inte om vanligt folk. Okej, okay, så vi har Thomas Pils här. Det är två personer framför, en person bakom paret Palme och så vidare. Och det verkar som om att det fanns en plan att en belgisk legosoldat som gick under kodnamn Louis Bernard, att han skulle ha skjutit Palme precis här utanför kiosken. Men av någon anledning så fick han kalla fötter. Eller jag vet inte, det finns olika teorier om vad som hände. Men paret Palme i alla fall helt plötsligt bestämde sig för att korsa gatan och gå tvärs över, inte på övergångsstället, utan tvärs över korsningen. Vilket är lite udda sätt att gå över en gata, tycker jag i alla fall. Men man säger att det var Lisbeth som ville att de skulle titta på ett skyltfönster på andra sidan gatan. Så de korsar över, och istället, om det nu var så att det var här det skulle ha hänt, han försvann sen på olika mystiska omständigheter, den här Louis Bernard. Han bodde på Söder och så vidare. Hans bil hittades urbränd och så vidare. Så jag vet inte, jag har aldrig lyckats identifiera honom, vem han egentligen var. Vet heller inte om det är sant, men det är en version. Men när han går över gatan, det som är att de har alternativa skyttar på båda sidorna av Sveavägen. Dels är det den så kallade Dekorima-mannen. Som, det är den officiella bilden, han som står på hörnet där. Varje gång man hör om Palmemordet så är den här med neddragen mössa, blå täckjacka och står så här och väntar på paret Palme. Det är dels han, och sen är det observationer på andra sidan vägen också. Du går in på honom, Dekorima-mannen, sen? Jag tänkte berätta om honom nu när det är... Man säger ju att det ska vara anti-Avsan. Anti-Avsan skulle jag vilja säga, ja. En moderat riksdagsledamot, ja, han sitter, som är skyddat av Reinfeldt. Han sitter där och pratar om att nu måste vi verkligen stå upp mot gatuvåldet och ungdomarna och så vidare. Jag skulle vilja säga anti-Avsan. Allvarligt talat, titta dig i spegeln. Är du rätt person att uttala dig? Och i så fall, varför inte? Eftersom det finns offentliga anklagelser, då vore det hedervärt att träda fram och bara bemöta det eller något sånt. Han är istället... Vad sa du? Nej, enligt min åsikt nej. Men han var inblandad med Stay Behind innan, och de var igång med ett scenario innan. Han var uppe på Rosenbad och så vidare också. Där man utgick ifrån scenariot, statsministern skjuten. Han var baseballpolis, han jobbade ihop med Östling och Thomas Pils och Leif Teller och de här grabbarna. Hård man. Men det är medhjälp till mord i så fall, ja. Om alla misstankar ska. Ja. Är det Dekorima-man till skillnad från gärningsmannen? Ja. Vad menar du för jackan där? Nej,
den bilden som man har av Dekorimerman är en hopblandning av olika grejer. Klädseln, den här blå täckjackan, mössan och så vidare, var ett vittne som hette Anders Björkman. Han var på väg hem, de hade varit och festat på stan, de var ett gäng. De delar på sig, Anders Björkman står utanför Skandia hus och vet inte riktigt vad ska jag göra. Ska jag gå hem eller ska jag inte? Och då har paret Palme passerat honom utan att han ser vem det är. Så han vänder sig om och tänker att jag går hem istället och börjar följa efter dem. Ser att någon går fram bakom, boom, skjuter. Han tror att de går tillsammans, han tycker att de pratar med honom och boom, så skjuts han i mitten. Han rasar igen. Anders Björkman blir helt så här, wow, gud, vad hände? Och det är honom man säger när Lisbeth Palme tittar upp. Då ser hon, han är klädd exakt blå täckjacka, mössa ner, lite skägg och så vidare. Beskrivningen av Dekorimamannen är hans klädsel. Men den som stod där innan mordet, nu säger vi innan, inte när skotten small, innan mordet, var en man i brun skinnjacka om jag minns rätt. Han står så här på hörnet och då är det två kvinnor, två finska kvinnor som är på väg, de har varit på bio på Kungsgatan, är på väg hem. Och så får de se den här killen stå där och känner igen honom från ett gym i Upplands Väsby. Och säger, men vad fan, det är han. Och inte för att de kände honom, men de hade hört honom prata, de visste att han pratade finska och så vidare. Han är jag tror han är från Estland. Och så vidare. Så de säger, vad ska vi göra? Ska vi åka hem eller ska vi gå? Och då, ja, vad är klockan då, säger min. Ja, men jag frågar honom eftersom de känner ju. Så hon går fram till honom och säger på finska, mittikello och vad det nu heter, vad är klockan? Varpå han istället för att svara, han ser helt så här lite skrämd ut. Så hon säger, men vad är klockan? Då sprakar det till in walkie-talkie under armen på honom. Och han säger, ja, på finska, jag har blivit igenkänd, vad ska jag göra? Skit i det, gör vad du ska. Mer eller mindre ordagrant så hör de svaret på finska. Så de tror att, wow, det är någon knarkdeal på gång här eller något sånt där. Så att de liksom drar sig undan. Och när de går över på andra sidan Kungsgatan och börjar gå iväg. Och då säger hennes väninna att, men gud, såg det han? Då har han en walkie-talkie ena och en stor revolver i andra. Så här, det var vad de hade sagt. Så när de sen hör skott... Är han finsk eller estländare? Estländare, så vitt jag vet. Det är jag med. Är det det? Han är estländare. Estländare, så vitt jag vet. Om han är estländare, hur kommer det sig att de talar finska över radion? För att de pratar finska i Estland, så vitt jag vet. Nej, de förstår varandra ofta. Okej, men han... Det är absolut inte naturligt att prata estniska för en est. Men vi har en estnisk vacker kvinna här som... En professionell sån här mördare finska för en estländare. Har säkert lärt sig finska och varit i Finland också. Ja. Perfekt. Det är som sagt många år sedan jag verkligen har rotat i det. Så jag... Det är som svenska och norska som man okay. Och Östling som är en spindel i det här mordet också i nätet i här. Carl Gustav Östling som vi kommer att prata mer om, som var baseballpolis, vapeninstruktör för svensk polis och väldigt, väldigt central i hela det här dramat. Han hade ett väldigt liknande påbrå också, om han var från Finland eller Estland. Men de pratade finska båda två. Och mycket tyder på att det var Östling som han pratade med i walkie-talkien där. Men jag skulle vilja påstå att efter att han hade blivit igenkänd, det då byts han ut mot den riktiga skytten. Just för att han har blivit igenkänd så byter de. För han som sköt, allt det som jag pratar om nu är vad jag har kommit fram till. Det är inte många som håller med mig, så fine. Jag presenterar vad jag har kommit fram till. Han som gick under kodnamn Abdul Kassem, en kurdisk... Förlåt? För kodnamn? Abdul Kassem. De här yrkesfolken, de byter ofta kodnamn för varje operation, så att de känner inte varandra, de vet inte varandras identitet. Men om han hade åkt hit för att skjuta, var det inte han som stod där från början? Därför att de var alternativa skyttar båda två. Palme skulle ha tagits här, men man har hela tiden backup-plan. Det är därför också som du ser flyktbilarna är på parallellgatorna. Så vad det än skulle hända så hade flyktvägen varit öppen, där eller där. Kommer det någonting i vägen, då tar jag den. Det är standard när man tittar på den här stora operationen. Om det blev ett sånt impulsbiobesök så kunde man mobilisera så många så här snabbt. Alltså. Det var absolut inte något impuls. Alltså, han var under bevakning under veckor innan. Där man bara väntade på när ska vi slå till. Alltså, de var här.
Ja, gud, ja. Förlåt, det är jag som förklarar dåligt. När man gör de här politiska morden på hög nivå, vad som oftast så skickas det in ett team först, ett övervakningsteam som kartlägger vanor, vägar, vad de jobbar, vad de brukar göra på fritiden. Och så att man kartlägger hela det här offrets dagliga liv. Samtidigt som man också går igenom exakt var kan man slå till, var skulle bra flyktvägar. Man kollar igenom hela stadsbilden så att vid en flyktväg så att man har alternativa flyktbilar, alternativa flyktrutter. Också så att man vet om att det inte är enkelriktat, att det är vad heter de, så här, återvändsgränder. Du vet om att det inte är tågavspärrning, allt sånt där. Du vet vad köerna är så att ingenting får gå åt helvete. Så de skickas in ofta under flera veckor, till och med att det kan vara månader, övervakar offret, det blivande offret. Det är där alla de här observationerna görs av team som byts av varandra. För ofta så har man tre team med 2-3 personer i var som byter av varandra med 8 timmars skift. Så att man har det här. När de sen har kartlagt alltihop och man har fått en klar bild av det hela, då flyger man in själva teamet som ska utföra mordet. De vet inte om varandra, de känner inte varandra, det är hela tiden via radiokommunikation. För att de här operationerna utförs alltid med ett system där man bara, folk vet bara sin egen lilla del. De har ingen aning om helhetsbilden. Det är väldigt medveten så att ingen ska kunna gå ut och avslöja någonting. Ingen ska kunna veta mer eller känna igen någonting överhuvudtaget. Mer än sin lilla del. Någon måste ju veta hela tiden. Ja. Är spindeln en? Eller är det flera som sitter och liksom styr allting? Eller är det bara en som styr allt? Nej, absolut inte en. Det är ju sån här pyramid som vanligt. Och jag kommer in efter mer i detalj på den. Men i det här läget i alla fall så... Han som heter Abdul Qasem hade precis blivit avsläppt. Det är vittnen som ser att den här ljusblå passaten släpper av en man, en mörkhyad man och så vidare. Som på den här sidan, Kungsgatan. Det är samtidigt också en annan observation av en man som pratar väldigt konstigt. De säger det är som en tyskaktig, konstig... Det är Skellefteå-mannen. Observation, ja. Det är ju inte hur mycket i pressen. Det ja, men det är fantastiskt det, efter det. Det har dykt upp nu de senaste dagarna. Ja, men det är väldigt att bra. Det, att den Skellefteå-mannen är alltså identifierad. Men ja. Jag avliden. Men Skellefteå, han var bara ett vittne. Ja, men man vill ju få... Det vittnet vill ju aldrig reda fram. Nej. Men grejen är bara det att jag vill bara säga att de sakerna som man skriver om nu har varit i min bok sedan år 2000 och jag har ju bara tagit de uppgifterna från andra människor som det var avslöjat redan innan. Men du gör ju inte din bok mindre trovärdig. Nej, jag säger än en gång, det finns så mycket i den så om pressen verkligen var intresserad av sanningen så skulle det vara pang, där är den. Eller givetvis om det fattas grejer in så skulle de kunna bygga på någon bild. Men här har man samma igen och så hittar man mordvapen och så hittar man mordvapen. Det är liksom samma för att man inte vill. Och så nu blev det ju Krist Petterssons okända erkännande. Åh, ge mig styrka. Det är som för helvete, kom igen. Vi pratar om ett statsministermord. Det är inte någon liten grej. Det är stort. Det är riktigt stort och det behöver lösas eller komma fram. I alla fall. Så har vi. Jag kommer av mig lite här. Men det var 3 stycken som kom springande ner för Holländargatan här. Varav en av dem var troligtvis Thomas Pils fast med ljus peruk. Det var några av dem som hade peruk den här kvällen. Som sen drar runt här och sen blir observerad här av vittnet Jerke. De drar ner där i alla fall. Anti Avsan står där. För saken är den att när det börjar närma sig själva... När det börjar närma sig själva mordet, då har vi att du har en piketbuss som heter 1220, har jag för mig den heter, som står tankar på en mark här uppe. Men de uppför sig ganska konstigt när man tittar på beteende. Det är ett vittne som hör dem prata ganska konstigt när man kopplar ihop det sen. Och sen har du den så kallade Södermalmspiketen som var full med baseballpoliser. Den hette 3230. Den var ovanför trapporna. Jag skulle vilja påstå att den stod ovanför trapporna.
Så att det var där man hade tänkt själva mordet, precis utanför Stay Behind huvudkvarter, där man har total kontroll över kvarteret, bakgator, hela alltihop. Och sen har du de här tre flyktbilarna, den röda Forden som jag tror kördes av Michael Townley, en CIA-agent, yrkesmördare som är kopplad till många stora andra mord. Michael Townley, med sig i bilen hade han en italiensk alltså han kallades terrorfursten. Han har varit med i extremt många olika högt uppsatta mord också. Och han var med bland annat och sprängde bomben i Bologna, tågstationen där. Stay behind. Vi är tillbaka till Stay Behind hela tiden. De här är kopplade till NATOs terrorverktyg, Stay Behind. Men de körde i den röda Forden som man ser åka upp och ner för Sverige. Och sen har du den ljusblå Passaten som var ägd av en västtysk agent som var kopplad till Sydafrika. Hans namn var Heine Hymann. Han var med vid flera olika mord, bland annat i Paris där de hade ihjäl en kvinna, en ANC-ledamot som hette Dulcie September. Och väldigt många olika ställen där han dog. Jag hittade honom i Sanningskommissionens protokoll i Sydafrika. Där hittade han honom och spårade honom till Björklinge där han var bilmekaniker. Ja, men välkommen till... Det är så bizarrt. Om ni inte vet vad... Känner till Björklinge? Åk till Björklinge, sväng höger. Kyrkan är där. En liten pizzeria. Bakom där är hans bilverkstad. Och... Förlåt? Nej, men det var där han var. Han försvann sen efter mordet. Bara så här. Förlåt? Han åkte till Florida. Mycket bra. Det är sista observationen jag vet, det var när han var i Florida. Men Florida, runt Miami där, är ett ställe där de tar hem agenter som går i pension och sovande agenter. Så vad vi pratar om är att han var här som sovande agent. Jag vet inte vad de heter på svenska. Ja. Och som sagt hade Björk en bilverkstad i Björklinge. Ja, exakt. Björklinge. Född 51. Förlåt? Född 51. Han avled för inte allt för länge sedan. Okej. Okay. Oj då, i en hjärtattack. I en hjärtattack? Ja. Mm. Det kan man göra med teknologi. Absolut. Ja. Absolut. Ja, men folk dör ju naturligt också givetvis, men det är det, just nu... De hade stor press på hans familj som var kvar i Sydafrika. Mm. De utsatte hans bror och hans mamma direkt för mycket hårt. Vad ville man med dem? Nej, som sagt, en sovande agent som skulle aktiveras när det behövdes. Ja. Och jag skulle vilja påstå att... Ursäkta mig. Nej, snälla. Bara säga att Dulcie September sköt man med 9 skott i ansiktet. Mm. Så att det var en mycket personlig hit. Ja. Vem sa det? Dulcie September. ANCs representant. Det är det här som är att det är så många mord som är kopplade ihop. Det är som en lång pärlband, eller ja, det var för vackert. Alltså som en... Freeman hade skett i stiken, hämtat mördaren på flygplatsen och så till att han kom dit. Nej, Freeman. Heine Hymann. Det är där också där det är ett vittne som ser honom. Han hade ganska gäll röst, plus att han hade skadat benen från... Han var tidigare fallskärmssoldat. Ja. I alla fall. Jag hittade honom i Björklinge av alla ställen. Björklinge bilservice, Heine Hymanns verkstad. Och jag vill påstå att efter mordet så gömde man körde flyktbilarna, drog järnet ut i Järva krog, där bytte de den här vita Volvon och den här ljusblå Passaten stannade. Det är ett vittne som ser dem där. De gratulerar varandra, gud vad bra, vi har haft ihjäl honom. De bytte av med kläder, vapen, bytte bilar. Och sen drog man järnet ut till Rosersberg. Och är någon som säger Rosersberg, det är inte en liten by. Om man åker förbi den så är det ungefär ett par hundra meter efter. Till vänster går det upp en liten väg in. Några hundra meter upp, så på vänster sida är det en stor runsten i diket. Den ladan innanför är en lada som är ägd av svenska staten. Det är ett militärt område, det är i vanliga fall militärt material i den här. Inga fönster, en enda stor port.
där, om jag har fått rätt, jag har liksom brev från mördaren själv och så vidare, där han beskriver det hela. Och där var ett backup-team från Arla Gryning som väntade på, så bilen kör in, de utbyter ljussignaler, och han får, det är ett kodord också som var ett namn på en mås, en speciell måsart, jag kommer inte ihåg vad det hette, men den måsarten är känd för att skita på sina fiender. Så jag vet inte om det var därför de valde just denna. Det är något sån här latinskt namn på den här måsen i alla fall. Det var lösenordet. Och vilket gjorde att de fick in bilen snabbt som tjuven, bytte nummerplåta, tog vapen, tog radiokommunikation, allt sånt där, bam, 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 bytt. Och sen iväg, och sen kördes han till Björklinge. Där, om jag har rätt, så hölls han gömd till 3 mars i Heine Hymans villa som ligger pizzeria, bilverkstad. Där ligger den, Enbergsgränd 15 har jag fram. Det ligger precis på hörnen, en vit tegel. Vad säger du? Adressen eller? Okej. Jag är så gott som övertygad om att mördaren, efter att man hade tagit, åkt härifrån, bytt nummerplåt och allt det här i Rosersberg, sen kördes han till Björklinge, där han sen hölls till runt den 3 mars, och sen togs han ut på diplomatpapper. Flögs ner till London först, och sen någonstans, jag tror Turkiet, där han har bott sen i många år. Nu bor han i USA. Jag säger inte det här nu, eftersom, men jag har spårat honom, jag har hans exakta adress av mötet, och jag kommer snart att gå ut med det på Red Eyes. I alla fall, i den här villan, där var det. Så, tillbaka. Heine Hymann, han observerades här nere, han hade väldigt gäll röst alltså, och sen det här språket som folk tycker, är det tyska, är det inte? Han var schweizertyska, att det lät så här, men de andra var afrikan som folk hörde prata i Gamla stan och så vidare, skulle jag vilja påstå. För de som är observerade där är sydafrikanska agenter, Rian Stander, Peter Castleton, folk som jobbade med Eugene de Kock som nämndes här förut, och Craig Williamson. Jo, nej, absolut inte. Nej, det var efteråt som alltid. Så dog han. Han stod och mekade, det här är den officiella versionen, jag älskar dem alltså. Han stod och mekade med en lastbil, och då startar lastbilen av sig själv och trycker upp honom mot muren och krossar honom. Så meka inte med lastbilar, det är vad jag säger. Dra lärdom. Eller hämta inte posten. Hämta inte posten heller. Nej, det är en farlig värld alltså. Ja. Varför väljer du inte namnge den mannen just här och nu? Naturligtvis så vill alla ställa den frågan. Ja. Så jag ställer den för alla. Varför väljer du inte namnge den? Det är för att jag vill göra det i ett stort medium så att det är ute på en gång. Okay. Så. Och som White TV så är det... Nej, det är för litet. Sorry Henning. Det är faktiskt större. Ja, det är sant. Det är nog bra. Ja. Plus att jag har sagt det till Henrik också. Det är så att, ja. I utredningen finns ett brev från en Abdul Kassem. Jag vet. Är det det du menar med att du har ett brev? Det är jag flera stycken, men den ja, det brevet. Ja. Och det är väldigt intressant. Först tyckte jag att det var fullständigt galenskap den första åren. Sen ju mer jag började hitta, desto mer exakt är det brevet. Det måste så att den... Han stilen skulle vara lik Viktor Gunnar. Ja, jag vet det. Och det är bara fullständigt blaha allt du. Enligt min åsikt. Fullständigt. När du jämför... Har du gjort en sån jämförelse? Ja, stämmer inte alls. Men det är ganska duktigt kyrmant faktiskt. I alla fall. Och varför tror du att Peter Castleton var i Gamla stan? Har du någon... Peter Castleton är... För att han jobbade väldigt nära de här. Peter Castleton är också den som... Det var 2 prostituerade tjejer, varav en tyvärr blev mördad efteråt, så vitt jag vet. De träffade de här grabbarna dagarna före mordet. Det var Peter Castleton, vill jag påstå, en charmig kille som öppet satt och skröt om varför de var här. Det är det här som är så... De vet att de är skyddade och helt... Han var tillsammans med en mörk man som vi pratade om förut, som var den riktiga skytten, Abdul Kassem, som var ganska tystlåten, mörk, såg ut ganska mycket som Chris Petsson och så vidare. Är det han som beskrivs som Dick Falconetti på tv-serien? Ja. Och i alla fall, de sitter här och då skrävlar Castleton och ja, men vet ni varför vi är här? Nej, vadå? Nej, vi ska ha hjälp Palme. Ja, visst.
Men det är sant, säger han. Ja, tjejerna trodde inte på honom. Så då går de till T-centralen och han öppnar en sån här förvaringsskåp där det är vapen och allt möjligt. Så här. Och sen går de hem och dricker med tjejerna och allt möjligt. Det är först efter mordet sen som, jag tror en av dem hette Ulla Danielsson, som hon, när de väl blir mördade, då fattar hon att helvete, vad är det som, det kanske var sant det här som de pratade om. Och då blev hon fullständigt livrädd och så vidare. De har försökt, jag tror att de gick till polisen, sen så dör en av väninnorna, dör, och den andra har sen dess bara helt tystnat. Så Kassitun var en av de tänkbara skyttarna? Nej, eller? Nej, men han var här, han var en av dem, vill jag påstå, som höll honom under observation. Renstande är, när du tittar på dem som var i Gamla stan, de blir observerade, det är två stycken som följer efter dem. Dels en beskriver Renstande, för han har ganska konstig näsa och så vidare. Passar in perfekt på den. Och den andra som de beskriver säger att han är väldigt lik Andrei Tarkovsky. Den ryska filmregissören, hans ansiktsform och så vidare är väldigt lik Krist Pettersson, är väldigt lik Abdul Kassem. Så att när man tittar på det, det är de här grejerna som är pusselbitar som börjar passa ihop bättre och bättre och bättre. Och sen när det bekräftas från källor inifrån, det är då som jag har liksom lägger fram det som att det här är troligt. Jag kan inte garantera eftersom inte jag var här, men det är min teori att det här var dem. Och det gjordes en teckning av Heine Hyman som är så jävligt bra, alltså den är riktigt bra. Ett vittne som såg honom som har gjort en teckning. Sen lyckades jag få tag i Heine Hymans körkortsfoto när man fortfarande kunde få ut det. Och jag har i boken där man bara, det är en duktig konstnär alltså, det är väldigt, väldigt lik. Så han stod på andra sidan, Antti Avsan stod på hörnet. Abdul Kassem släpps av, Antti blir igenkänd, Östling och de här andra grejerna, så helvete, han är igenkänd, byt, så jag tror att Antti drar över på andra sidan och att Abdul tar över den positionen samtidigt som paret Palme är på väg. Annars hade det varit Antti som sköt, men nu var det inte det, vill jag påstå. Jag skulle också vilja säga till kära Antti att runt Katarin da Costa, det styckmordet, där var Antti, så vitt jag vet, den sista som observerades tillsammans med honom. Det är så många grejer med de här fallen som är kopplade ihop. Och de här obducenter och läkare och allt möjligt, grannen med Tommy Lindström och så, det är så tajt ihop alltså. Okej. Okay. Ja, det får du så gärna. Heine Hyman var ju också vaktmästare. Vid skolan? Ja. Ja. Gymnastiksal. Ja. Där han hade nycklar, där det kom ett konstigt telefonsamtal den natten. Det är den här natten så rings det ett telefonsamtal, ja, till ett äldre par i Bromma. Och det här är precis efter mordet, minuterna efter mordet. Och det här paret lyfter luren och så är det en röst som säger, om jag minns rätt, Olof Palme är skjuten. Ja, men Palme nämns vid namn, eller statsministern är skjuten, och då säger han gubben, men det skiter väl jag i, och bara, vad är det för idioter, och slänger på luren. Det är först efteråt som man bara, vem var det som ringde och så vidare, efter att de fick reda på mord. Och deras telefonnummer, om man kollar jämför, då går det numret, om du byter riktnummer till 018 istället för 08, går till just den gymnastik eller idrottshuset där han hade nycklar. Och då finns det en teori att vad samtalen menar till honom, eller vad var det? Det är där det kommer fram, och Svenna ner har rotat väldigt mycket i det. Så, i alla fall. Det, allt det här måste väl egentligen Palmeutredningen känna till, eller? Vid de här större morden så görs det så här, du har en syndabock färdig. Du har ett team som ska, orden kommer här uppifrån, ett team som ska utföra mordet. Din egen utredning som står på standby, som du kontrollerar. Som ska sopa igen spåren. Den enda uppgiften de har är att bygga en mur så här, av dementi. Sköta pressen, säga det var syndabocken, det var syndabocken, det var syndabocken. Och sen deras uppgift är att dela med sådana som mig.
och flera alternativa det, syndabockar också. Om den första faller det, så tar man nästa. Det är så. Det är så. Det är hela tiden olika lager. Alltså option A, B, C. Om inte det funkar, då tar man nästa. Då tar man nästa. Ja, men jag har hört någonting att Palme tittade ut genom fönstret innan han skulle gå på biografen. Ner på gatan i... Jag tror att det du tänker på är att det var sista fotosessionen med honom på Rosenbad. Ja. Och då, jag tror han heter John Wahlberg eller något sånt där, fotografen. Och då säger, de pratar om ett eventuellt hot och så vidare. Då säger Palme, han tittar ut och säger, ja, man har igen, vem vet vad som döljer sig ut. Något i den stilen. Jag tror att det är det du kanske menar. Du, den här G.B. Persson, har du hört hans sista version av hur mordet gick till? Nej. Jo, han berättade i sista, heter det, Veckans brott. Det berättar ju han då att han har teorin att när Palme och Lisbeth gick hemifrån så följde mördaren med hela tiden med pistolen innanför sig här. Det har G.B. Persson fört fram då. Ja, det var två stycken som följde efter de var beväpnade. Det är väldigt bra observation, Leif G.B. Ja, alltså jag tycker det låter helt otroligt. Alltså, då är det väl snarare en person som följer efter för att med walkie-talkie för att informera. Nu är de på väg. Ja, men de var beväpnade också. Jag menar, det var, okay. Men hela grejen är det här att... Om vi tar Leif G.W. direkt efter mordet, och Ingvar Krusell också, direkt efter mordet, så var det när folk inte i maktens hierarki inte var medvetna om vad som hade hänt, då uttalade man sig öppnare. Och Leif G.W. han gick ut direkt och sa att det här är en konspiration, med avancerad konspiration, hög nivå och så vidare. Sen ändrade det sig bara, whoops, så här. Och Ingvar Krusell gick ut i polisting och skrev en väldigt avancerad konspiration på hög nivå med ett flertal deltagare. Sen, Christer Pettersson. Det är det här, de kallas in och bara skärpning i leden, precis som de försökte göra med Gösta Söderström. Han säger ut, passar inte in. Men Gösta gav sig inte, de andra bara blev som yoghurt och rättade sig i led. Och helt plötsligt blev förespråkare för det här istället. Absolut inte okej, okay. Ingvar Krusell och dem. Inte något att vara stolt över. Om det är en fråga. Ja. Vad tror du om de här senaste uttalandena från Leif G.W. etc. Är det ett försök att, så att säga, rädda ansiktet? Eller är det ett försök att återigen kasta ut lite vill och spår som inte leder någon vart? Har du någon... Jag kan bara säga att privatspanargruppen under många år, människor som svänar ner, en väldigt hedervärd tidigare DN-journalist som har spenderat hela sitt, jag vet inte hur många år, ja, men, och har blivit väldigt intensiv. Men, ursäkta, jag ska nog formulera om på, för de säger delar av sanningen, men väljer de noggrant vilka delar av sanningen de serverar? Eller vad tror du? Jag vet inte. Jag kan bara säga att som Sven Arné, han utgav under många år, den finns kanske fortfarande, en tidning som heter Palmenytt, där alla sådana här saker, mycket av det här som är med i min bok är delvis därifrån också, där jag har liksom satt ihop det så att för att få en större helhetsbild och så vidare. Alla de numren, och det är mycket, och det är runt Estonia väldigt mycket där också, skickade han till alla i regeringspositioner, rikspolischefen, alla de här, gratis pumpade ut det till dem. De har informationen. Det finns ingen ursäkt. Nej, men alltså, jag ser mönstret från Estonia. Det är samma, precis. Att de förvirrar, Leif G.W. Persson förvirrar med flit. Mm. Han är en grindvakt åt etablissemanget. Och då kommer man ibland med det ena, ibland med det andra, men inte med sanningen. Det konstiga är, i alla hans inslag är det antingen en bild eller en text, Craig Williamson. Så han smyger in sanningen utan att nämna det. Inte vet jag. Men jag kan säga, är ni okej med att stå här en liten stund, eller är det börjar bli kallt? Okej, okay. Det verkar som om en del av konspirationen, jag ska berätta sen andra laget, för det var två olika operationer igång den här natten, skulle jag vilja påstå.
en operation där de här vi pratar om nu ingick i. Den orden kom högt uppifrån. Orden att sätta ihop motteamet och utföra mordet gavs till Craig Williamson, en sydafrikansk överste som tidigare hade varit väldigt, väldigt högt upp i socialdemokratin här i Sverige. Han var agent för apartheidregimen. Han utgav sig för att vara en ANC-anhängare och flydde till, jag tror det var Schweiz eller England eller något sånt där, och blev mottagen av ANC. Jag menar, det här är en vit grabb. Han blev mottagen som hjälte, för han sa: Gud, jag har kämpat för de svartas rättigheter, jag har blivit torterad, jag har blivit allt det här och så vidare. Så de tog in, de öppnade fannen för honom, tog in honom och så vidare. Vad han gjorde var att han var fullständigt 100% anställd av dem där nere, infiltrerade gruppen och skaffade en massa information som bland annat var, det var han som fick fram information som gjorde att Stephen Biko greps och blev misshandlad till döds, mördad. Okay. Han, där är också sådana saker. Men i alla fall, sen efter det så tog han sig igenom en organisation som heter IEUF, tror jag den heter. Eller IUEF. Tack. Där infiltrerade han den och kom till Sverige än en gång som politisk flykting i den här studentgrejen. Och sen så lyckades han, alltså hur den här mannen har manipulerat sig in. Han tog sig in i svensk politik, alltså i socialdemokrater, och började bli talskrivare åt folk som Bernt Karlsson, jag tror han skrev åt Pierre Schori och så vidare. Ja, men helt där uppe. Han skrev aldrig åt Palme själv, men det var så nära. Han var så insatt i hela det här och han var väldigt bekant med hela Stockholms layout och alla de här grejerna. Och han brukade bo på Birials, Hotel Birial, som ligger vägg i vägg med Norrmalms polisstation. Och man säger att han, att IPA, International Police Association, ja, alltså internationella polisfacket som jag vet är en del av Mossad, att de gav lägenhet till honom här i Stockholm. Ja, han övernattade här på Kammakargatan i deras lägenhet, övernattningslägenhet efter mordet. Men också man hade ett otroligt utbyte av bland annat baseballpoliser som flög ner till Sydafrika för att ha lite semester. Och deltar bland annat i tortyrkvällar. Det var så fina grejer, verksamheten eller aktiviteter de hade. Så de fick åka med runt och banka skiten ur svarta i kåkstäderna där nere. Men en av grejerna, vad man gjorde var att man åkte ner och sen var det svenska legosoldater som var igång i krig i de här olika krigen runt Sydafrika. Som då byttes eller passen så vidare så att de kunde åka hem. Ta det lugnt lite hemma i Sverige och de här högerextrema poliserna var där nere. Så IPA är väldigt central i det. Och många, många länder tog fullständigt avstånd från den här internationella polisen för att det var med Sydafrika, så utom Sverige. Ja. Men den här kära Craig Williamson i alla fall, han infiltrerade sig ända upp i toppen och sen blev han avslöjad. Men han flyr, drar gärna tillbaka till Sydafrika, välkomna som en enorm hjälte där nere. Och befordrades, men gud vad du kan, det är fantastiskt. Men jag anser att det var därför de tog honom, för att han hade så otroligt bra lokalkännedom. Så på en liten gård, eller ett litet tortyrcenter faktiskt, en gård som heter Daisy Farm, som ligger en liten bit väster om Johannesburg, där planlades palmemordet. De satt, de hade som små klassrum och så vidare. Under ett par månader gick man igenom. Och precis som i den här, vad heter det, Mission Impossible, han så säger och sitter och går igenom foton och ska han passa. Precis så satt de och valde. Och de personer som valdes var Ryan Stander, Peter Castleton, Anthony White. Fortfarande, han är i Mozambik nu, har en möbelaffär. På vems uppdrag? Det är ju här, nu börjar vi komma in på en högre nivå. Jag pratar om gatunivå. Det här är ett helt annat kapitel som jag tänkte vi kunde ta lite senare. Men Anthony White, det är Anthony White som, tack, som senare observeras i Smala gränd här, skulle jag vilja påstå, efter mordet. 20 minuter efter mordet. Det är en tecknare, Susanne någonting, som såg honom och gjorde en teckning av honom. Det var Anthony White som
hoppa här också i det. Men han stod mer för logistiken med Anthony White. Han var en rhodesisk legosoldat. Väldigt, väldigt hård man alltså. Väldigt, väldigt. Och många av de här som vi har pratat om nu, de har varit med i attentat mot andra länders presidenter och så vidare. Ja, så det var inga nybörjare här alltså. Det var riktiga tufft vårdning. Hela gänget var och sprängde ANC och PLCs kontor. Mm. Det var någon av dem som skulle ha lyft på luren i Björklinge då, om de hade tagit rätt riktnummer? Nej. Nej, men jag har aldrig riktigt trott på den, för jag tycker, varför ringde de inte hem? Varför skulle de ringa till idrottshallen? Jag har aldrig riktigt fattat det. Sven Anér har skrivit väldigt mycket om det. Men summan av kardemumman är att det var ett väldigt intressant telefonsamtal. Ska vi röra lite på oss? Ja. Gud, jag är helt stel. Ja, jag kommer inte ihåg vad det är. Det finns ett hotell där, nästan mitt emot Palmes lägenhet. Det är en historisk dag alltså. Ska vi gå in lite så vi hörs. Vill du ha? Tack, det är bra. Är det någon annan som vill ha? Det är lite kallt. Ja, det är lite kallt. Skulle man mördat honom? Vi står just nu framför Stay Behinds huvudkvarter i Sverige. Men det är inte kvar, eller? Nej, ja. Så här är det. Skandia har en otrolig förmåga att dyka upp i väldigt, väldigt konstiga sammanhang. Jag skulle vilja påstå att Skandia har varit ett försäkringsbolag, ja, men också en front vad gäller finansiering av militär underrättelsetjänst och sådana här saker. Registrering av medborgare, allt sånt här. För i det här huset, det var så här också att Skandia hette tidigare Thule. Och en av dem som var med väldigt tidigt i det här var Olof Palmes morfar här för mig. Morfar, farfar. Alltså, vad sa du? Ja, i alla fall. Och Thule, vill jag också säga, det var kopplat ihop med runt Hitlers, i början i Hitler, Thule Gesellschaft och hela den här biten. Så det här, det är ett försäkringsbolag med konstig bakgrund. Och 1961 så hade... Det var väl några år där, Thule-sällskapet? Thule-sällskapet, det var som... Ja. I alla fall, 1961 så hade Skandia, så vitt jag vet, ett av Europas största datahallar. Och då kan man undra, ett försäkringsbolag, varför har de sån enorm datakapacitet så tidigt? Jag skulle vilja säga frågetecken. Och ingången till datahallarna är, vi kommer att gå förbi där för det är precis vid trapporna, vänster in, och sen ligger det under hela här. Urbanov. Ja, Thule står det, de har kvar namnet på det. Men så vitt jag vet, där är datahallarna fortfarande. Så i alla fall. Om vi går till själva mordet. Så den officiella versionen är att han stod här och väntade på att Palme kommer att gå förbi. Och han börjar gå fram. Puff, ett skott genom kroppen, Palme går ner. Lisbeth går lite framför honom, så är lite snett framför honom. Sen när han ramlar så dras hon med ner så här. Och mördaren då skjuter ett skott mot henne också. Men skottet bara snuddar henne på ryggen. Varpå han står kvar, det är den officiella isen. Han står kvar några sekunder, bara stirrar och tittar på henne. Och sen drar iväg. Inte som en elefant, inte haltande, utan han sprang så in i barnen, spänstigaste, upp på vänster sida trappan, upp och sen ovanför trappan. Och där är sista säkra observationen. Man säger att David Bager... Det hörs inte ett ljud nu. Ta 2 minuter och 1. Ja, tack. Det var... Men man säger då att han sprang upp där och sen ner för David Bagers gata. Och där är sista observationen av honom. Givet Persson hävdade ju förra veckan att hans teori är att skytten tror att han har skjutit ett så kallat lungskott på henne och hon sjunker ner. Då
då tror skytten att han har skjutit hans atomboner, alltså det är inte en knall- och falleffekt, utan han sjunker ut precis som en skadeskjutet djur. Det förskjuter han ingen nedskott utan går vidare. Det är hans teori. Men grejen är, när man ser på hela allt det här, så allt sånt här är bara blaha blaha, skulle jag vilja påstå. Men tack för att du säger. Men i alla fall, Palme, om vi börjar titta lite på själva bevisen, så officiellt så sköt han med en 357 Magnum, en Smith & Wesson. Det är bara ett av världens dåvarande absolut kraftigaste handeldvapen. Det var en kanon. Den hade pansarbrytande ammunition. Alltså jag menar, det här är en riktigt allvarligt, extremt vapen. Skottet går genom Palme, dödar honom, skjuter av ryggraden på honom. Så egentligen, Palme ska, kroppen skulle nästan ha knäckt framåt och bara rasat rakt i. Sen skjuter han mot Lisbeth och så vidare. Så frågan är då, var hittas kulorna? Vi har det här vapnet där om man skjuter utan, om det inte träffar någonting, så pratar vi kilometer, kilometer, kilometer. Så kom kulan in via någon balkong i Bagarmossen eller var? Nej. Den första kulan hittas, den så kallade Lisbeth-kulan, hittas, nu måste jag tänka, jag är osäker på tiden, jag tror nästa morgon. Dagen efter på morgonen, så var det. Flyttade bort i 75 meter, det är, folk hör inte. Är det så? Ja, det är 75 meter bort dit. Okej, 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 tack. Varför kan du berätta att det är en sån revolver då? Ja, det är mycket bra. De där kulorna har jag läst någonstans att de kan vara planterade bakom. Jag ska visa det. Men vänta lite. Vänta lite för att jag behöver visa lite på grejerna. Det här funkar bra. Mindre ljud. Okej. Okej, så. Så Lisbeth-kulan, eftersom Palme skjut så, Lisbeth skjut så. Så var, när man tittar så här, i vilken riktning är det? Sergels torg eller längre bort, Lisbeth-kulan. Så var det där den hittades? Absolut inte. Utan den hittades tvärs över gatan utanför Air Tours där. Det var Vingreses kontor där. Hur hittades den? Den hittades av en man som har dött alldeles nyligen. Han var en indisk frilansjournalist som hette Alfred de Tavares. Han hade suttit hemma och fått höra att, men gud, Palme har skjutit. Och då tänkte han så här, jag måste hjälpa till. Så han åker in och så säger han, hur ska jag hjälpa till? Jo, jag försätter mig själv i trans. Det är hans ord. Så han kom här och så försatte han sig själv i trans och så gick han runt. Och så pekade han så här. Och så öppnade han och där låg kulan uppe på en snövall. Okej. Okay. Så han lämnar över den här då till polisen. Den andra kulan, den så kallade Olof-kulan, hittas 37 timmar efter vad jag för mig. Efter att de hade avspärrat hela området och så vidare. Runt, de hade gjort en teknisk undersökning. Allt, de hade sopat upp allting. Så det enda som hittades var en halv knapp. Var hittade du? Leif G.W. Persson gick i skola hos den mannen. Han mäster oraklet och så där. Då kan man fråga sig, är det troligt? Hur kan den hamna bakom? Jag skulle vilja påstå. Ja. Anledningen är att det är ju en allvarlig miss alltså. Men det som hände var att saken var den att KG Svensson som var första åklagare, han gick ut direkt och sa, men det här är fan omöjligt. Vi måste göra en undersökning. Har det varit en ricochet på liksom hus? Fasad, han fick sparken direkt. Han fick sparken, han blev avsatt. Kulorna som hittades var ändå relativt intakta. De var väldigt, väldigt intakta. Som, om man jämför med om det hade varit en ricochet och sådär. Det hade men, behövt tvättas också. Men, ja, sen så råkade de tvätta också. Nu vet man inte riktigt för att i Wiesbaden som i Tyskland, dit de skickades till Bundeskriminalamt, som är, jag vill bara säga också att det är, där är huvudkvarteret för Stay Behind.
Och där är där Ingvar Krusell har tidigare jobbat också. Där skickar man kulorna och då råkar de tvätta av dem. Och sen råkar de blanda ihop dem så att de som är idag, man tror att det kan vara eventuellt de riktiga. Det är bara, alltså det är bara den största mordgåtan i... Ja, men sorry, vi menar inte... Men vet man vilket vapen det egentligen var? Nej, för det är också den ammunitionen skulle passa i åtta olika... Det var åtta olika vapen där den kalibern skulle passa i och du skulle kunna ha, det skulle kunna vara en Smith & Wesson 44 med instickspipa och allt med. Så det här att man fullständigt fokuserar på en 357 Smith & Wesson. Men det är fullständigt blaha. Och man helt bara så här tunnelseende 357. Det är bara ingår i den här. Håll med. Men i alla fall, anledningen att jag skulle vilja påstå, anledningen var att den hittades bakom pelaren var det. Därför att motplatsen hade blivit avspärrad med sådana här plastremser. Folk hade börjat komma och kasta blommor och sådär. Så enda stället där det inte var folk, för det var precis packat. Chanti och jag kom här på morgonen efter dagen. Det var packat med folk runt. Enda stället där det inte var, var bakom pelaren. För där såg man ingenting. Så enda stället där man skulle... Ja, om du är där och ska plantera någonting och... så är folk ser du, ursäkta, du tappade en kula här. Det funkar inte. Så jag skulle vilja påstå bakom den pelaren, ner knyt skorna eller något sånt, där lägger kulan. Och på andra sidan, där gick banden också avspärrning för... Så det är, min åsikt är att det är därför de hittades just där. Åh jävlar. Oj, tack. Den färgen var kanske inte så lämplig på den platsen. Symbolisk färg. Jag vill bara säga att det är en ganska symbolisk plats också nu när vi ser blod och så vidare. För att det, när vi kommer till nästa nivå av vad som försiggår i det här mordet så är det en väldigt, väldigt konstig nivå. Och det var bland annat där Palme själv var inblandad, jag kommer till scenen. Och han hjälpte och han gav Pierre Schori i order att hjälpa Andrei Tarkovsky, den här ryska filmregissören, hit bara månaderna innan mordet. Och de filmade en film här där Chris, liksom, boom, höjdpunkten i filmen var precis här. Filmen heter Mordet, Offret menar jag. Väldigt konstig film alltså, tycker jag. Och han heter Pavne. Pavne, ja, det är två Pavne. Ambulanser och allt, men, och här, just med de här grejerna, så har du det hela där, alltså allting ligger huller om buller, de har välta bilvrak, kaos. Vad sa du? Det handlar om kärnvapen. Var den här? Undvika kärnvapen. Ja, det är en version, det finns många olika sätt att tolka det. I alla fall, här, så i allt det här kaos, så går kameran så här och bara rakt ner, mer eller mindre här. Och där i kanten av bilden när man går i slow motion är blod. Precis vid motplatsen här som sen. Om man läser Tarkovskis dagbok så då förstår man att han var mystiker och förmodligen medial. Okej. Okay. Så att, det finns en förklaring tycker jag då. För att han var liksom, han jobbade sådär, han läste Rudolf Steiner och han var mystiker liksom. Jag bara pekar på. Ja, just det, men i alla fall. Och varför... I framtiden lite. För också... Varför Palme fick Schori att få hit honom just innan det här? Men vi kommer till det senare. Men Olle, vad säger du om uppgifterna att makarna Palme möttes upp med mördaren därför att de hade bestämt någon slags träff och blev inte alls överraskad? Utan det var en bekant på något sätt som de träffade. Vad säger du om det? Det var väl Ingmar Heimers teori? Det var det Ingmar påpekade var att paret Palme var på väg hit, gående hit och Lisbeth säger att de gick hela tiden, de tittade på det här skyltfönstret och sen så gick de i ett släck fram till skottens man. Men de mötte ett vittne som en bagare tror han var, Nicolas Fauci, som gick åt andra hållet och han gick också i ett tempo och skott. När han hörde skottet, när man har tajmat, det var det Ingvar höll på med massor, tajmade tiden, så stämmer det inte. De Palme skulle ha hunnit upp till Kungsgatan.
Så vad gjorde de här? Vad gjorde att den fördröjningen innan skottet smalade så vidare? Och det är det vi kommer till senare också, för att det är väldigt mycket konstigt runt familjen Palme, för att säga det min. Väldigt mycket konstigt alltså. Vi kan ju ta lite Lisbeth här. Lisbeth blev ju officiellt skjuten här. Har man en 357 Magnum, när man skjuter ett sånt vapen, så luftmassan runt kulan har en enorm, alltså du behöver inte ens bli träffad av själva projektilet för att du kan få riktiga skador alltså på vävnad och så vidare. Här säger man att kulan har passerat längs skulderbladen på henne. Du har hennes pälsjacka med en skotthål in, skotthål ut. Hennes linne och skjortan också skotthål in, skotthål ut, allt sånt där. Så hon har ju haft extrem tur. Ingen upptäcker här att hon är skadad, hon säger ingenting. Inte. Det är först på sjukhuset när de kommer fram där hon säger, ja förresten, jag är ju också skjuten. Men och den hon har ju bytt kappa på vägen. Vänta, tack. Enda som har sett den här, det var dels en poliskommissarie som hette Åke Rimborn, tror jag han hette, som sa... Nu är jag osäker här, men en såg att det såg ut som ett piskrapp. En annan beskrev det som en sårkanal, vilket jag tycker det är väldigt stor skillnad. En sårkanal låter ju som ett djupt sår. Men jag har för mig att det var bara Lisbeths egen svåger, Åke Nilsén, som var på sjukhuset, som säger sig ha sett den här skadan. Okej, okay. Så då har vi den här pälsjackan. Det fanns en fotograf, jag vill bara säga Alfred Tavares dog här nu för några veckor sedan. Och den här fotografen som tog kort på henne när hon sprang in på Sabbatsberg. Där ser man, hon har precis hoppat ur en polisbil och är på väg och springer in där. Den fotografen heter Ulf Karlsson, han dog också här nu bara för några veckor sedan. De har börjat trilla av pinn här ganska lagom till det här jubileet. Naturligt. Det är bara, jag påpekar grejerna. I alla fall, han fotar henne när hon springer. Då är det en pälsjacka med capuchon och bälte eller vad man ska säga. Men den som läggs fram med skotthål i har inte capuchon. Så vi har lite av ett problem, för att säga det milt. Sen vägrar Lisbeth att vara med på rekonstruktionen här. Så de gör en rekonstruktion dagarna efter mordet där man samlar ihop alla utom nyckelvittnet och bygger upp hela scenariot utifrån hennes berättelse som inte är där. Det här är genomgående. Mårten Palme gör en teckning av gärningsmannen som hemligstämplas. Du har hela utpekandet av Christer Pettersson som kom så mycket senare. Alltså, saken var den att det första hon berättade var att hon inte hade sett hur han såg ut överhuvudtaget. Hon sa det var två män, troligtvis från Ustasja. Okej. Okay. Från? Ustasja, en kroatisk separatiströrelse. Nazister. Och där är lite frågetecken. Var det Ustasja eller Mustafa? Vi pratade Abdul Qasem också, det här eventuella scenariot, stod de och pratade med honom? För det fanns vittnen som sa att det såg ut som att de stod och samtalade med varandra. Och likadant Anders Björkman sa också att det såg ut som att de gick tre tillsammans, att han hade armen om axeln på honom och sen sköt sig. Så Ustasja Mustafa. Sen i alla fall, hon såg inte utseende. Det här sen under natten ändrades från att vara två, troligtvis Ustasja, till en person. Också. Och med ett annat utseende. Sen så, några veckor senare, så åker Hans Holmér och Tommy Lindström hem. Jag tror det var Tommy och Hans Holmér åker hem till Lisbeth och säger: Lisbeth, vi behöver prata lite du och jag. Efter det mötet så helt plötsligt så kommer Lisbeth ihåg allt. Höga kinnkoten, mörk, han ljus överläpp, precis som att han hade rakat av sin mustasch. Allt sånt där, stirrande blick, allt den. Och pratar man då med vittnespsykolog och så vidare, då säger de att det mänskliga minnet är, du minns och sen glömmer du. Så det är den första observationen, sen blir du påverkad, och här är det, du läser och åren går och så vidare. Här minns ingenting, minns allt. Väldigt suspekt.
Sen hela den här utpekan av Christer där, när hon kallas in Jörgen Anblad och de berättar precis det. Ja, vi har tagit en alkoholist i 40-årsåldern och så vidare. Och det är väldigt suspekt, vi tror att det är. Så det första hon, när hon kommer in, så ser hon den här videokonfrontationen. Och bara, ja, det ser man ju vem som är alkoholist. Ja. Där. Och vet ni hur Mårten pekade ut honom? För att han, när han såg Christer, för Christer hade vita skor också, och randig så här. Det är hur man gör med det undermedvetna. Vad är det som står ut? Så man placerade Christer mer eller mindre rakt i mitten med randig tröja och vita skor. Och Mårten pekar ut honom, för han säger, ja, han hade vita skor på sig. Alltså det är bara två år, mer än två år senare, han kan ha bytt skor. Alltså de här utpekarna, det används i undervisningssyfte internationellt, hur man inte ska göra. Och, du, vet du vad sa Lisbeth i ambulansen? Finns det ett ja, nej, det gör det inte. Nej, men där är också officiellt åkte hon i ambulansen när hon kom fram i polisbil. Och ja, men ambulansen, man har fått det här LFC-bandet. Palme har fallit. Palme ja, har fallit. Men har du någonsin hört det? Ja. Okej. Okay. Ja. Men var kommer det ifrån? Ja, det vet jag. Nej. Men jag har den den filen. Super. För jag har letat efter det. Jag vill jättegärna ha den. Fantastiskt. I alla fall, hon hoppar in officiellt i ambulansen här. Hon kommer fram i en polisbil. Ambulansen, de här stackars ambulansförarna, de hittar inte så bra här i centrala Stockholm. Så de råkar köra fel, så det blir ungefär 5-6 minuters fördröjning. Det var ju bara statsministern. Och officiellt här också var två ambulanser. Där man säger, inga vittnen har sett två, men officiellt är det två ambulanser som kommer till platsen här. Och där, och den ena kördes av Maria Degenmark som var baseball. Men Gösta måste väl ha vetat. Ingen har sett två ambulanser, men nej, det är fortfarande det som gäller. Och då säger man att vad heter han nu igen? Det är en annan baseballpolis med koppling, han var inte baseballpolis, en av ambulansförarna som man säger han hoppade över jag kommer inte ihåg Kenneth Laure, nej. I alla fall han hoppar över till den ambulansen och följer med. Den här personen också, det är stora frågetecken. Det var han var med sen i tunnelbanan och plockade upp Algernon när han hade begått självmord. Jag bara säger samma personer som dyker upp igen. Man måste sätta ett frågetecken. För att väldigt ofta är det samma team man skickar in för att städa upp, fixa, dona och så. Det är obducenten också. Obducenten? Ja, som jag nämnt tidigare, det är väl en lämplig obducent att använda i sådana här känsliga sammanhang. Han som obducerade Palme. Ja, och Milan Valverius. Ja, och den här andra. Och Johan Reis. Ja. Ja. Milan Valverius var, jag tror, en man av heder också. Med Milan Valverius är lite intressant. Han var med vid obduktionen av Martin Luther King. Vi pratar bara om två av de största morden i världshistorien. Alltså, men han, att du kan jämföra häftigt. Man ser ja, måste. Men han var på semester i USA så blev han inkallad. Finns det någon läkare? Ja, men han var med. I alla fall, han gjorde obduktioner av Olof Palme som sen det tog oss 8 år att få ut obduktionsprotokollet. Har ni sett det? Jag har läst det. Nej, men det är sant. 50% av det är översuket med svart. Där är det. Kan du visa upp den? Alltså det är sanslöst. Vi pratar om att det är en skottskada. Ett skott rakt genom. Ja, det är bara en. Det är en sida. Det är 8 blad. Och varför har man kan filma? Jag pratar. Tusen tack. Tack. Varför har man strukit över Det skulle vara roligt att ägna sig åt en bad och pankar. Mm. Ja, men vi får köpa kaffe och korv. Är du kvar här på en bild?
köpa också kaffe. Och så finns det ju det. Det verkar vara i alla de här stora terrorierna. Ja. Att det är rena Walt Disney-historien. Och alla gissar att det är falskt. Men, men det är så många grejer så att ingen kan få ihop det. Jag tror ibland att de har anställt Monty Python för att skriva... Ja, när de hittar terrorkillens ID i bilen. Det är samma skäl till att man... Det här är bara två av papperna. De andra, det är ännu mer svart på dem. Alltså. Men vad gör man för skäl till att censurera dem? Gör man inte? Jo, man säger av hänsyn till familjen vill man inte uppge några grejer. Det finns ett foto. Och det är liksom ett skotthål i en köttbit. Alltså jag menar, det är någon bacon... Hade han AIDS? Det kommer till det lite senare. Är det så illa? Nej, men... Med det här, Milan Valerius i alla fall, som var obducenten. Han obducerade Palma. Han insisterade hela tiden under resten av sitt liv på att sanningen står i obduktionsprotokollet. Det. Okej. Okay. Och du måste göra det här utåt. Men snälla avbryt mig inte, jag kommer av mig hela tiden. Jo, men folk måste höra det. Ja, men i alla fall... Nyckel var det fint. Bilan var det så att... Nu kommer jag av mig. Att sanningen finns i obduktionsprotokollet. Ja. Känner du eller Palme? Palme. Det var han som gjorde obduktionen på Olof Palme. Det är också han som skrev dödsintyget på Olof Palme. Och där skriver han... Olof Palme, datumet stämmer, allting stämmer, men adressen som han skriver är en gatuadress som inte finns. Jag kommer inte ihåg vilken adress det är i Gamla stan, 31, det finns inte så många hus. Så varför gjorde han? Det var väldigt tydligt att det är någonting helt fel här. Det är också... Västmannagatan. Ja, det var där han bodde. Men det är inte den adressen som står på det här intyget. Också, i alla fall, när han kom ut efteråt, han gick ut i pressen, han blev intervjuad av Striptease och så vidare. Efter det, pang, pang, hans karriär åt helvete. Han blev utsatt för alla möjliga grejer. Och hans anteckningar, allt sånt där, försvann från hans kontor. Johan Reis och de andra var igång och försökte putta ut honom. Han blev väldigt stressad och fick officiellt cancer. Sen så gick det så pass att han och hans fru begick självmord samma dag. Båda två, efter att de hade gått ut med det, då säger man att hans fru Sonja av medlidan att de begick självmord igen, så här Romeo och Julia grej. Jag skulle vilja säga frågetecken i kanten här. Det är en central person som säger sådana här grejer, som utsätts för trakasserier, som får sin karriär förstörd och slutar död ihop med sin närmaste. Lite för många självmord. Ja, det är... Statistiskt sett. Ja, du vet du vad? Statistiken ljuger inte. Liksom. Det är en statistik jag har pratat med som säger att runt Kennedy-mordet, chansen att dö i förtid runt Kennedy, om du hade någon som helst anknytning, var en triljon större än bland vanliga människor. En triljon. Så det är därför i de här svängarna, det är inte att vara paranoid och vara lite halvnervös som jag är ibland. För att när du ser folk bara bam, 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 det är inte paranoid, det är, så är det. Det är det här sista vi sa nu, det här paret som de... Milan Valerius. Var obducent. Ja, han var obducenten av Palme. Den riktiga obducenten. Ja. Men du tänker jag säga, riskerna för din person, i och med att du offentliggör det du vet hela tiden, så jag skulle inte se dig som en risk längre, för du har ju redan... Men vet du, så här är det. Vad jag upptäckte väldigt tidigt var, för jag var ju bara, eller är bara en vanlig grabb som vill ha en vacker framtid för oss allihop. Men det jag ser, det är någon som är igång och bara manglar oss. Det jag upptäckte var när jag började se hur folk har en tendens till att dö väldigt snabbt, alltså. Var att antingen måste du köra extremt diskret eller så spotlighten på. Så därför så, jag tror ingen av er hade hört talas om det innan 2012. Nej. Precis som David Icke. Ja, men David Icke, han gick ut, alltså fick spotlighten på sig. Han var ju känd innan också. Ja, han var tv-grejer. Och jag har faktiskt varit här med Icke.
i slutet på 80-talet. För att han var en av dem som, via honom, som jag helt plötsligt började fatta vidden av vad som hade hänt här. För då trodde jag fortfarande att det var ett svenskt mord med svensk polis inblandad, men hell. Så det, i alla fall. Nej, så att vad jag gjorde var att jag höll väldigt låg profil. Tills, också eftersom jag fick några varningar och jag hade folk nära mig som dog. Det var därför jag lämnade Sverige. Jag bara, nu jävlar, det är för nära här alltså. Iväg med mig. Och sen så 2012 kom det till en punkt där jag bara kände att det här måste ut alltså. Jag sitter med den här, det bara samlar damm här och saker händer under tiden. Så då gjorde jag, satt jag upp som ett nätverk av folk som jag kände. Och nu hade ju internet kommit igång också, för det mesta av allt det här gjordes, det var före internets födsel, om man ska säga. Så då gjorde jag att, snälla, jag kommer skicka den här pdf-filen. Så snart ni får den, bara spara ner den, dela ut den, sprid den, vad som helst, bara, så att det inte ligger bara hos mig. Så inom loppet av några timmar så boom, var den ute på hundratals ställen runt omkring. Och jag känner... Och jag lämnade ut den för död gratis, bara delade den. Men det här sen startade, det var då jag tror det var några radiostationer som fick nys om det där. Och då frågade, vill du? Så jag sa, ja visst. Och sen har det blivit, jag har gjort hundratals radiointervjuer. Och just nu är det för mig, håll igång. Håll, du vet. Om jag inte har kokande. Ja. Nej, för jag också Palmemordet en sak, men jag är igång med de här senaste grejerna och jag förutspådde den grejen i Köpenhamn en månad innan den hände. Inte för att jag är något geni, utan för att de är så stela i sin form och utför grejerna. Det är samma. Och deras timeline är så de kan liksom inte, de är så inte flexibla. Alltså. Och datumet du kunde få säga, eller själva upplägget? Upplägg, alltså inte detaljerna, men att nu är det Danmark nästa, och jag, efter det... Man hade en drill precis innan, och gör samma sak. Det var Italien som, om det som jag hade kommit fram till, Danmark, först Dublin, Paris, Danmark, Italien. Vilka är de? Ja, det är hela tiden de. Ja, du säger de. Ja, jag vet det. Ja, men vi kan ta det lite längre. Nästa då, är det här? Det är i tunneln där inne. Men är Italien då? Om inte, alltså min förhoppning är att vi kan vara ett steg före istället för att hela tiden vara ett steg efter. Och börja reagera på vad som de utsätter oss för. Jag vet inte, det är bara vad som har läckt ut om. Så det är de själva, de nästan skryter med det. Och på tal om att skryta, en sak som när de har haft ihjäl folk så har de nästan så att de lägger som ett visitkort efteråt för att... Så här. Och en av grejerna, sättet de gör det på, är att de reser en obelisk ungefär ett år efter, inom ett år, utsmyckning av området. Och sen om man tittar här, den här restes knappt ett år efter mordet. Ser ni obelisken där? Precis, om, kolla hur asymmetriskt den står. Den står helt konstigt, men den står exakt där mördaren sprang. Det är att det här måste upprepas på andra ställen i världen. Ja, det var bara för att jag har sett det på andra ställen som jag pekar ut den här till att börja. Jag tror att det var jag som också... Det står sådär 10 fastighetsägare reste. Förlåt? Dessa luntor. Dessa luntor, det är ju luntmakargatan. Men hela luntmakargatan är... Luntor betyder också startskott på gammal svenska. Ja, det är också den här, du vet, som du tänker. Vi kan gå dit och... Okej, fackla, men vänta. En kort fråga igen. Anser du att han kände mördaren och hade bestämt träff? Eller anser du att det var en helt vildfrämmande, så som den officiella versionen var? Jag skulle väldigt gärna vilja återkomma till den. Och en del av mordet, där var han väldigt medveten om det hela. Där han ingick i det hela. Men jag tror inte att de kände varandra, att de hade träffats förut. Det vet han. Men jag vill väldigt gärna återkomma det, så att det jag säger blir logiskt. Skandia var ju en utav fastighetsägarna. Kan ni komma lite närmare? Eller åtminstone de som gärna vill höra. Det är ingen som vill. Det var enbart för att jag hade sett hur de gjorde med Diana, JFK, Martin Luther King, John Lennon,
och så vidare. De här obeliskerna som hela tiden dök upp. Och de, Lennon också. Efter 9-11 också ville Lennon, de ha. Lennon också. Ja, den i parken nu. Fast den fanns där inne. Och grejen är att de, platsen som de väljer när de likviderar folk och datumen är ofta, av någon anledning så är de älskar vissa speciella datum. Ofta är det gamla, när man tittar på platsen så kan det vara en tidigare offerplats eller de har avrättat folk eller någon frimurarsymbolik i det hela eller rituella grejer och så vidare. Så därför var jag intresserad av obelisker innan. Och sen 87, pang, så kommer den här. Helt asymmetriskt. Och det är sammanlagt 5 stycken. Om man tittar så är det som att i andra änden på Luntmakargatan så ligger det, det är 2 stycken. Så det är precis som att det är en infart, skulle jag vilja säga, in på Luntmark. Så frågan är, vad är det här? Och då har man Skandia kopplat till, jag skulle vilja påstå, registrering av åsiktsregistrering, alla de här grejerna som vi pratar om nu. Med de här enorma datahallarna som ligger under här. 61 var, hade de Europas största datahall. Det gjorde alltså. Ja, så vitt jag vet, jag har aldrig varit där inne, men ingången ska vara här. Ja, här inne. Och Stay Behind var här. Sen har du Bonnier. Det Ebbe Karlsson som är väldigt central i allt det här också, bokförläggare, ja visst, jobbar åt Bonnier-familjen. Och sen är det andra också, längre bort, som jag vet inte, jag har alltid varit väldigt intresserad av den här lilla snutten här. Vad är det som hände här? Men i den här backen också, om ni kommer ihåg, det var här Sigge Cedergren kom och svängde ner och skulle köra över. Och det var här den här vita 242 åkte ut och spärrade vägen 2 gånger. Och sen runt. Det är också runt hörnet där. Så hade... vad heter den här... A-turen. Bland de här Norrmalmspolisen och så vidare. Första mars, dagen efter mordet på Olof Palme. Då hade han fest här uppe och skålade. För att de hade haft... Eller att han hade dött och så vidare. Det var riktigt partaj. Det är precis runt hörnet här. Och här... stod hans, ett vittne som heter Leif Jeppsson. Han hade precis kommit ut från restaurangen här och visste inte riktigt vad ska jag göra, ska jag gå hem, ska jag inte i alla fall. Så hör han bom bom. Men då hade det var såna här byggbaracker uppställda mitt. En sak som återkommer väldigt ofta vid den här konspirationen är byggbaracker, byggställning, grejer, fasadrenovering, allt sånt där. Jag skulle vilja påstå... Då kanske vi ska flytta upp lite. Nej, men de grejerna är ofta där, tror jag, för att persienner, du kan ha all möjlig för teknisk utrustning, du kan, det är lätt att dölja sig bakom. Så, men vi är så vana att folk bara, om de kommer in overall eller om de kommer... Ja, du ser dem inte. Och det är så de utför de här operationerna. Så här uppe hade vi också runt de här husen fasadgrejer med persienner, nej inte persienner, vad heter det? Presenningar, tack. Och så vidare, som är runt själva mordplatsen och så vidare. Så i alla fall, så kommunbygg heter det, stod det på de här barackerna. Så mördaren kommer och springer på den här sidan och förbi här. Så Jeppsson är på andra sidan, så han bara ser honom försvinna förbi. Så han tänker, men gud, vad var det som hände? Han hörde ju att det sköts här borta. Så han ser mördaren springa upp väldigt snabbt, alltså spänstig. Och det folk som har sett, det var inget haltande där, utan vad folk såg var att han verkade ha litet huvud, om man säger, jämförelse med kroppen, atletiskt byggd, spänstiga steg. Det är en ganska prova spring, det är en rätt rejäl backa. Vi gjorde det allihopa nu. Men han drog järnet upp där i alla fall och försvann. Så Jeppsson, han visste inte riktigt vad ska jag göra, vad ska jag göra, vad ska jag göra. Eftersom han visste att han var beväpnad också. Men till sist så springer han efter också. Så det är Jeppsson som springer upp. Och så när han kommer där uppe, då möter han ett kvinnligt vittne. En finsk kvinna som jag har glömt namnet på. Tack för det. Yvonne Nieminen och hennes vän Ahmed eller något sånt där, som hade kommit. Och de hade sett en man springa på andra sidan David Bagares gata. Lite så här haltande. Samtidigt som han var igång med någon blå handväska. Men då, det såg ut som att han krånglade med blixtlåset så här. Så Jeppsson kom upp och sa, frågade, såg du var han tog vägen? Såg du var han tog? Och då sa han, ja, han sprang ner här. Så de pekar ner David Bagares gata. Och
där, och det är den sista observationen av mördaren som man säger officiellt. Så Jeppsson följer efter lite så här tveksamt. Då ser han att polisbil, kommissariebil 1520 kommer körande ner mot det där Christian Dalsgård och Thomas Eksäter, de som var på Drottninggatan skulle jag vilja påstå, är där uppe nu. De har åkt, för man säger att larmet har gått. Så då har de tänkt, det här är officiella. Vi kör bakgatan och genskjuter honom. Så vidare. Så de letar efter mördaren, de är medvetna om det. Men när Jeppsson kommer springande, som skulle kunna vara mördaren, för det var inget signalement utskickat, då bara kör de förbi utan att stoppa honom. Så Jeppsson är framme. Så han får springa tillbaks efter polisbilen, som stannar här ovanför trappan, där Piqué 3230 precis har varit. Där stannar. Så Jeppsson får springa tillbaks här. Men allvarligt talat, jag såg honom springa där. Så vad gör de? Jag skulle vilja säga så här. Sätt honom i bilen. Ta med honom. Kör i riktning där skytten, mördaren har sprungit. Så att han kan vara, där är han, där är han. Nej. De tar honom. Sätter honom och väntar här ett tag. Och sen så leder de ner honom igen hit ner till mordplatsen. Där han sen får stå och vänta och vänta och vänta innan han blir hörd. Och det, knappt det, de bara skickar hem honom. Och det här är standard, de här vittnena som var i närheten. Ingen hörde dem. TV2 hade ett filmteam ute den här kvällen som var runt. Det var någonting om gatuvåld eller något sånt där. De ville börja göra ett reportage. Och då ser de att det är en avspärrning. Så de stannar och då är det en polis där. Så de stannar och frågar, så vad har hänt här? Nej, det är inget att bry sig om. Det är några invandrargrabbar som det har varit ett knivbråk här. Statsministern är skjuten allvarligt talat. Vad man också gör, skulle jag vilja påstå, är att man distraherar media och sådana här grejer. Så precis vid tiden för mordet så var det en anlagd brand ute i Nacka. Vilket gjorde att fotograferna åkte där. Så det är helt, när man ser helheten uppifrån vad som är. Plus också att när det sen blir känt att Palme har blivit mördad, då Jan Ström på Sveriges Radio blir inkallad för att vad heter han nu igen, för att gå ut och vara den som säger på radion att Palme har blivit mördad. När han kommer till jobbet, han åker gärna till Sveriges Radio, när han kommer där, då sitter ett mordhot mot Olof Palme i dörren. Så ett brev med mordhot mot Olof Palme. Nej, men just den här kvällen, det händer så många konstiga grejer. Klockan 6 på kvällen innan mordet, 5 timmar innan mordet, då på Länsskatteverket, då det här Harvard-ärendet, den här skandalen där Olof Palme blev anklagad för att ha... Det var en sån här skattehärva, man sa det att han hade blivit inbjuden till Harvard för att hålla tal. Och han istället för att ta betalt, eller han fick inte, eller istället för att ta betalt, så hade han, Joakim Palme, fått ett stipendium istället. Och Palme hade inte betalat skatt för det. Och vem avslöjar den här? Jan Geo. Så i alla fall, det var riktigt bekymmer för honom, det här skatteärendet Palme. Men klockan 6 den här kvällen, då raderas det. Någon är inne i datorerna på Länsskatteverket och raderar det ärendet. Så det ärendet försvann på mordkvällen. Så det är det jag menar. Oh, vad sa du? Ja, men vi kommer till det sen. Det är det här som är det här multilaget. Det står en operation i gång. Jag tänkte skaffa